Pappa, vad gör man på Earth Hour? På Earth Hour, då släcker man alla lampor. Men varför då? Jo, för att visa hur beroende vi har blivit av elektricitet. Vi måste börja tänka mer klimatsmart. Du vet, jordens resurser, de är inte oändliga. Miljön måste gå före alla onödiga elektriska apparater. Som ditt tv-spel? Ja, precis. Eller nej, inte det. Det drar så lite så det...